sitter vi på ett litet café och käkar lite frulle. Men det är din födelsedag idag. Grattis! Nu är vi i hotellet. Nej, jag måste bajsa. Ja, ah, okej. Öppna. Men jag måste få... Men 3 år senare, fan. Kiss, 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 kiss. Kan man låta? Nej. Nu har vi hoppat av och vi ska gå till beachen. Kolla de här små buffisarna. Åh, du. Det där är glass. Typ, alltså, jag tror inte det är gott. Jag vill, vill man ha is eller? Ja, jag vill ha det i alla fall. Tappar. Har alla tagit glass? Jag vill inte ta det. There you are. Thank you. You're welcome. Can we get two water as well? Det är så varmt. Kolla vad fint. Okej, bara kolla på det här huset. Och det här. Alltså riktigt. Det är typ snyggt och mysigt. Kolla ingången. Nu har vi kommit fram till någon sån här liten fyr eller vad det är. Den är väldigt känd här i Kuba. Hello. Så lök. Men gud, vad är det här för något? We know this kind of shit, bitch. Nu ska vi ut på stan. Det är lätt när jag skulle börja sjunga. Oj. Nu ska vi ut på stan. Så häng med. Ja, jag filmar ner för jag får hjärta. Va? Vad är det? Fick jag med det? Mm. Nice. Då är bara frågan hur öppnar jag den? How do I open this? Hur öppnar den? Den ska ju antagligen ligga här i, eller hur? Men den får inte plan... Jag vet inte hur... Ska jag ta av den här skiten nu då? Ska jag ställa den? Nu är vi inne i någon butik. Åh, här är tornet. Kolla, lifeguarden. Garden. Vad är det här för något där? Det är ju snyggt, fint. Kolla, vi har alltså åkt över den här bron. Den här. Det här är alltså typ en gångbro. Är det det? Ja, det är en gångbro. Känt work. A penis. Och kolla här, här finns det... Men gud, där är en black. Hello. Hello. Gud, vad alla är trevliga i USA. Alla så här bara vinkar till kameran. Förutom en person som igår sa... Han bara... Filma inte mig. Bina kanin. Nu är vi med en till butik. Oj, torrjuckar nu också. Vad är det som är här? Åh, där är den där.
kul. Key West Kitchen. Åh, hörnerna. Eller tuppen. Tuppeluppen. Den här var ju roliga. Doggy style Key West. Nu står vi på en liten oval, Wall Street. Så här ser den ut. Det här var ju riktigt kopplad Dandy. And they're giving away a free information kit and a free gift card for $250 off. Your free information kit reveals just how awesome it is. They'll show you for free. Ska man slå till på den här mössan? Eller den här fiskehatten? Lite kul, eller? Jag tror jag gör det. Kolla vad fint, vi är någonstans. Det är till samma kedja som våra. Här är något annat hotell. Hi everybody. Nu har vi beställt en liten drink. Hur var din drink? Hur var eran drink? You know it still hurts a little bit, but not that much. 'Cause if you want somebody else, who am I to judge? I've been thinking about you all the time, but that's all right. I'm starting to get used to it, think I'll survive. I met you in the summer. It was cold, said we loved one another. Guess that we were wrong. I met you in the summer. Our love was out of control. I've been going crazy without you so long. I met you in the talking to myself now and then. I'll try to laugh, but I'll cry a bit as well. I was never any good at being away from you. I met you in the summer. When you left, it was cold. Said we loved one another. Guess that we were wrong. I met you in the... Ingenting. Det där är bläckfisk. Vad fan är det där? Det tror jag inte. Det är sant. Nu är vi på Key West gator. Vilket bra light. Vad ska vi säga då? Varför kollar du inte på oss? Jag ler lite åt sådär. Kolla den där. Oj. Nej, men vi har det bra. Ja, jag ser det, men jag vet inte vad jag ska göra åt det. Oj, jag är så skev. Jävlar vad han glor. Det är glowing. Nej. Det är glor. Oj. Vad hette fisken? Det vet vi. Jo, men här är bilden. Vad? Penis och en blygis. Penis med en blygis. Alltså... Vad blev det? Unisex. Fish. Nu är det inte lika kul. Nej, exakt. Du kan inte återskapa något som inte filmades. Jävlar vad du inte visste vad du skulle säga först. Du bara återskapa det. Det är som en blygis som penis. Ja, ja, ja. Oop. Du, får vi kortet? Visa kortet. Ja, jag har visat det kortet till dig, gumman. Nu är vi inne i en butik. Åh, här är sån här ty. Vet du det? Köpte den när jag var liten. Här var det? Nemo, typ. Oj. Okej, okay, nu måste vi hitta mascarahyllan. Ja, du menar inte kroppsmark? Okej, okay, hitta den. Spring. Härligt. Hjälp mig.
the final lap. Okej. Okay. Så här. Jag skulle aldrig kunna stå och posa så här. Alvis. Alice. Alice. Alltså det här. När jag hittar sån här grejer och kliar mig. Hur känns det? Hur har din födelsedag varit? Är det the final? Hej. Jag ser mig likblek ut. Oh, look at the mirror. Hon har ju sett tops. Tops. Vad sa du? Va? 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 Shampoo. Pumpen. Ska pumpa girls. Fräsch brud. Fräsch brud. Ställ och kör en liten. Och jag bara. Vad sa du? Nej, Linus. Mellan turk. Ja. Kan man köpa kaffe? Nu står vi och väljer eller så här, frukost till morgondagen. Alltså trafiken här. Wow. Eller trafiken, det är bara människorna. The hotel. We got the hotel. Hotel. Hey, boom, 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 boom. Oj. Hello. Åh, oh, svart va. Stäng bara den här skiten. Some moments can change everything. Hörrni, nu ska vi gå och lägga oss. Nej. Vi ska i alla fall gå och lägga oss nu, så hoppas att ni tyckte om den här vloggen. Så ses vi imorgon igen och då ska jag åka hem från Key West till Florida. Då ska jag till Everglades. Godnatt!